Det är nog mycket det som gör så att jag har lite så här som lite mission att jag önskar att fler kvinnor verkligen fick lära sig förstå sin kropp. För att tror vi oftast bara lär oss att stänga av våra kroppar och inte lyssna på dem. Mycket i samhället som vi kommer ifrån. Ja, men varmt välkommen hit. Jättekul att du ville Tack så ställa upp på jättemycket. det här. Ja, men det är jättekul att få frågan. Så tusen tack. Ja. Mm. Och Caroline kunde inte vara med idag, men hon hälsar. Ja. Om det känns okej med det, om du bara vill presentera det lite. Jag tycker alltid det är lite rätt klurigt när man ska presentera vem man är. För förut presenterade man mig mycket med kanske vad det runt omkring en är istället för att förklara vem man själv är. Kanske vad man jobbar Ja, det med är och, svårt. och familjen. Och det känns som att det är liksom det externa och inte det interna mera. Men, men sagt, jag heter Kristina, jag är 35 år gammal och jobbar bland annat som yogalärare. Jag har även över 10 år bakgrund i byggbranschen. Så jag brukar säga det att jag har haft en fot väldigt länge i mycket av det maskulina. Och för yogan blev mig mitt sätt att hitta tillbaka in i det feminina mycket mer. Så det är väl det jag huvudsakligen gör nu är väl att jag brukar säga att jag är inte en yogalärare för jag tycker det är så svårt att sätta just så här stämpeln lärare. Utan det jag känner att mitt arbete är med att jag guidar. Jag är här för att guida kvinnor tillbaka, framförallt kvinnor, ibland är det män som är på mina pass också, men det är främst kvinnor. Och jag är här för att guida dem tillbaka in i sina kroppar. Där vi liksom kan låta oss själva våga vara de vi verkligen är. Och det här är inte ett sätt att bli en bättre version av sig själva, utan det är mer att bara få leva från sin egen sanning och förstå vem vi egentligen är, tänker jag. Så jag brukar mer vilja säga att jag är en guide än en lärare. För jag tänker att vi redan vet allting vi behöver veta inom oss själva, men vi behöver ibland kanske lite guidning för att hitta in dit. Ja, precis. Ja, men det kan jag hålla med om. Att ordet guide är väldigt mycket mer, men det är lite mer att coacha, visa vägen, inte så mycket lära ut. Det är en stor skillnad. Jag kan också känna det ibland att lärare blir som, då tänker man det här gammaldags då vid en kateder och berätta för folk hur det ligger till. Och det är väl inte riktigt det som vi gör, någon av oss. Nej, precis. Jag brukar säga, jag är inte heller den här som kommer från skolan att jag kan liksom alla yogapositioner på sanskrit eller liksom så kommer vara den som justerar det exakt, utan mina yogapass är mycket mer utav, ska man säga, det är mer feminina, flowiga, med mer cirklar, mer spiraler, mer flödande rörelser. För att folk ska liksom känna in kroppen mer på ett annat sätt. Ja. Så det är väl det jag brukar göra. Ja. Och jag bor i ett hus ute på landet med mina 2 barn varannan vecka. Så där trivs jag väldigt bra, nära vattnet och nära skogen. Jättefint hus, jag har ju varit där en gång, det var så otroligt mysigt. Ja. Och det har du designat själv, eller ritat själv? Ja, men precis, det har jag. Så när jag skilde mig för några år sedan så visste jag inte riktigt vart jag ville flytta. Och då tänkte jag så här, jag kan väl rita mitt egna hus istället. Vilket inte var liksom, folk tyckte att jag var lite galen kanske just när man håller på att separera. Det var mitt under corona, så det var ju liksom jättehöga priser på byggmaterial. Räntorna steg. Men jag bara, det här är det jag vill. Så jag satte med min intention av hur jag ville att känslan i huset skulle vara. Och sen använde jag mycket visualisering för att komma dit jag ville komma. Så skapade jag mitt hus. Fantastiskt. Och där har du ju också så du kan ta emot för cirklar och yoga och så. Precis, jag har både haft dagsretreat och på sommaren så har jag en hel del yogapass där ute och så. Och har haft systercirklar och sånt hemma. Just för att jag tror att jag byggde huset mycket av den anledningen till att jag vill ha en plats där man kan samla just kvinnor i en lite liksom tryggare, mer hemmamiljö. Jag tror att det är lättare för oss att öppna upp då och få liksom vara oss själva lite mer. Ja, precis. Ja, men det var precis den känslan jag fick när vi var där.
satt i en cirkel på golvet där med massor med vackra tända ljus och gjorde vår ceremoni där. Det var väldigt fint. Ja. Det kändes väldigt tryggt och bra. Så vad kul. Och sen så jobbar du ju på Studio Moon i Norrtälje en hel del. Precis. Där jag också är en hel del. Ja, så här håller jag klasser på schemat varje vecka. Då har jag dels en feminine flow-klass, men jag håller även yin-yoga-pass med sound healing. Just det. Så att det gör jag. Sen håller jag även, jag har yoga online, både med medlemskap som heter Embody Her, där det är mycket dels yogapass men även lite guidade meditationer och visualiseringar. Och sen har jag även som digitala kurser som jag också säljer. Som den som finns ute nu är det Art of the Feminine Embodiment. En yogakurs som är uppdelad i 4 moduler där vi connectar vårt womb space, vårt hjärta och vårt tredje öga. Som vi brukar säga inom mera yoga och de tantriska filosofin, att det är liksom de 3 portalerna liksom in i det feminina mycket mer. Det var fint. Ja, så den kursen håller jag faktiskt nu också på att utveckla så den ska finnas på engelska. Så det är vad jag jobbar med nu mest. Ja, vad fint. Och din målgrupp är kanske då framförallt kvinnor. Låter det ju som. Ja. Och en och annan man kommer på dina pass också. Kan de också känna sig hemma om man pratar om det här med embodiment? För det är ju inte, jag tänker ju att det kanske drar mest kvinnor, men män kanske också behöver landa i kroppen, kan jag tänka mig. Ja. En och annan man. Det tror jag framförallt då, att jag tycker det är så fint när män som vågar komma ut och forska även det. För att det är inte att det liksom är, vi har ju både det feminina och det maskulina inom oss. Jag tror att det är kanske en man som behöver kanske vara lite mer trygg i sitt maskulina för att också våga utforska även det feminina lite mer. Men för mig är det mycket det här flödande rörelser och känna in kroppen. Så att det funkar egentligen, tänker jag, för män också. Så när jag har kanske klasser där jag vet att det kommer både män och kvinnor i sådana miljöer, då brukar jag mer säga embodiment flow. För att kanske inte skrämma iväg ibland. De som kanske också behöver det. Det blir lite högre tröskel om det feminina ordet är med där. Precis. Jag kommer ihåg, jag gick på yoga, jag bodde i Skottland för 10 år sedan eller något. Och hade en kille där då. Och vi gick på yoga varje fredag, så hatta yoga. Och så kommer jag ihåg, han var enda mannen eller killen där då. Och så sa den här läraren vid ett tillfälle att vi skulle massera våra äggstockar med knytnävarna så här. Och det blev så rolig stämning. Och han bara, ja, okej. Så, men han körde. Han satt där och masserade. Men det krävs ju liksom lite mer mod kanske. Han skrattade ju, alltså det blev ju roligt då. Men att det inte blir något så här, vad pinsamt, utan att man kan ha lite självdistans liksom. Det blev ju en rolig grej. Men det var ju 99% kvinnor där, så att det var ju inte så konstigt. Men sådana där situationer, jag tror att en del män, som du säger, behöver kanske landa lite i sin maskulina energi och vara lite trygga för att kunna vara i en sån miljö där det är lite mer typiskt kvinnliga saker som talas om. Att det inte behöver vara exkluderande, utan mer spännande kanske. Ja, och jag kommer, min grundutbildning inom yogan det är en gren på medicinsk yoga som kommer då egentligen från kundalini-yogan som heter hormoni-yoga. Så den är utformad för att egentligen balansera alltså kvinnors hormonsystem. Vi lär förstå kroppen, lär oss landa i kroppen med hjälp av allting som yogan erbjuder. Så det är liksom väldigt fint ihopsatt liksom. Men där vet jag också att det pratar vi mycket om just när vi gör kanske sådana övningar som är just för äggstockarna, för livmodern. Att det behöver inte alltid ha en fysisk livmoder för att kunna göra sådana övningar. För det är egentligen själva energicentret också just livmoderspace, vårt womb space. Som är liksom skaparcentret. Så att det är liksom även män. Jag förstår att man behöver nog, som du säger, ha landat lite i sig själv för att ändå kunna sitta i sådana miljöer. Lite självdistans här. Ja. Nej, men precis. Och det är viktigt att du säger det, att det handlar om energin. Att alla har ju skapar energi i sig, även männen. Liksom. Även om vi kvinnor har en fysisk, de flesta av oss har en fysisk livmoder, så blir det ju också en energi i det området där även männen kan utgå från. Det här kreativa liksom kommer ju därifrån.
Om jag ser utifrån hur jag tänker med chakran och så också, sakralchakrat och så. Alltså att vi har ju ett space där det är oavsett kön. Ja, Ja. Om man skulle gå till dig då, om man är, vi säger att man är en kvinna då, för det är din typiska klient, så man ska kalla det. Och man kanske har lite, kan man få liksom som lite vägledande råd av dig och så? Man kanske är för klimakteriet eller man kanske har lite obalans i kroppen. Är det någonting du pratar om specifikt med enskilda också? Eller är det mer att du gör det i dina grupper generellt? Jag kan göra enskilda, jag har ju som coachning också som jag kan göra. Jag brukar säga att jag coachar kanske inte vidare de som är in mot förklimakteriet där uppe, för där har jag själv inte varit och inte, ja. Och visst man kan göra det, men jag är verkligen så att jag behöver testa mycket grejer på mig själv för att förstå det. Och det är då liksom, när jag har en bodyband, alltså en body, liksom, då kan jag liksom kanske lättare guida vidare i det. Men det som hjälpte mig, alltså största förändringen för mig när jag egentligen började hormonyoga och liksom den utbildningen, det som skedde var när jag började förstå min kropp. Jag har alltid haft en väldigt, väldigt lång cykel. Så jag låg väl upp mot 50 dagar tror jag när jag började den utbildningen. Men tack vare att jag liksom jobbade med kroppen och de olika modulerna och jag framförallt började förstå min kropp, så kom jag liksom ner och kunde reglera min cykel, så jag är nere på aldrig kanske runt 28 som man brukar säga kanske måncykeln, men runt 32-34 dagar istället. Så det är liksom ett levande bevis på att man kan verkligen förändra så mycket själv bara genom att förstå hur kroppen fungerar. Tänk om man visste det tidigare i livet. Ja, och det är det är nog mycket det som gör så att jag har lite så här som lite mission, att jag önskar att fler kvinnor verkligen fick lära sig förstå sin kropp. För att tror vi oftast bara lär oss att stänga av våra kroppar och inte lyssna på dem. Mycket i samhället som vi kommer ifrån. Så jag vet att när jag var 14 år så sattes jag på p-piller för att jag hade väldigt oregelbunden cykel. För det var ungefär vad vården gav som hjälpmedel. Och jag hade inget behov av p-piller när jag var 14 år gammal. Verkligen inte. Men det var ju som ett sätt att de tycker att bra, då kan vi kontrollera det här. Men det gör är att det stänger av hela vår feminina cykel. Så att vi förstår inte oss själva. Så jag önskar verkligen att vi går mot en värld där vi istället lär unga kvinnor att förstå sin kropp istället för att stänga av det som är. Och det är väl det jag har lite som mission med min dotter. Min dotter blir 11 i år. Så att snart är vi liksom inne i den tonårsperioden med henne. Så jag vill liksom hoppas att jag kan skicka med henne lite förståelse för hur hon fungerar. Vad fint. Verkligen fint. Och det tror jag, alltså som du säger, alltså i skolan, jag kommer ihåg när man skulle prata om kroppen, det var typ, vad pratar man om? Reproduktion typ, skydda dig, olika preventivmedel. Så här går det till när barn blir till. Det här är en äggstock, det här är testiklar. Alltså det var väldigt kliniskt och väldigt så här, så gör du för att inte bli gravid. Men det var liksom inte så mycket mer om hela cykeln, hur vi växlar i mående över en månad, liksom en cykel. Alltså allt det där, det kanske finns nu. Jag vet inte hur skolan ser ut nu, men det var ju inte ett ord om det. Nej. Det var ju bara det här tekniska, liksom, hur det går till och hur man skyddar sig. Som att man blir gravid på så här bara. Så, så jag hoppas verkligen att man går mer åt det. Jag hoppas verkligen det. För det är ju också, som kvinna så är det egentligen det är våran liksom starkaste liksom kraft. Det är ju att förstå våran cykel. För om vi kan förstå den och leva ut efter den, det är då vi verkligen kan leva livet fullt ut, tänker jag. Och också ha förståelsen för att några dagar i månaden så behöver jag liksom gå inåt, bara ta hand om mig själv, bara få landa, kanske sova mer, och det är helt okej. Och kanske dessutom äta mer. Alltså vi är ju så olika där. Men också när vi är inne i den fasen runt ägglossning, att här kan jag ju faktiskt verkligen ta ut mer av den energin som verkligen är under den cykeltiden. Så jag brukar ofta passa på att träna hårdare under den tiden, för jag vet att då har min kropp orka mera. Så när vi lär oss kunna nyttja det här så blir livet så mycket härligare, tycker jag i alla fall.
Sen vet jag att det finns de Jag håller som med. tycker att det är mycket tid att lägga på det och liksom för att börja förstå, men det är så värt det när vi väl förstår hur det fungerar fullt ut. Verkligen. Jag menar, om jag blickar tillbaka på tiden när jag inte visste så mycket, så kan jag ju liksom efterhand förstå väldigt mycket. Jag hade en period när jag var runt 30 någonting, tränade jättehårt. Alltså jag tyckte det var kul, och så var jag väldigt stressad, och då tyckte jag att det var den bästa medicinen för att träna riktigt, riktigt hårt. Och så blev jag liksom besviken på mig själv, för att en dag så kunde jag ju prestera jättebra, jag bara kände jag har all kraft i världen, och så några dagar senare så bara, fasen, vad är det för fel på mig, varför får jag typ ont och blir känner dålig balans, jag förstod det inte, jag tänkte då måste jag pressa mig ännu hårdare. Och nu i efterhand bara, men gud, det var ju psyken, det var ju olika perioder av psyken. För jag kommer ihåg att jag skadade knät i samband med det där, just en sån här period när jag var pressad och kände mig så svag. Antagligen var det i hela min kropp, nej jag orkar inte. Så det var så gjorde alla runt omkring mig också. Att det var, man ska funka exakt likadant hela tiden. Och sen efteråt bara, jaha. Och då var jag ändå 30. Att jag fortfarande inte visste det. Så att det är så intressant det här att, men jag tycker det är så viktigt att prata om det och sprida det så mycket det bara går. Det här att som kvinna så behöver man liksom ha lite koll på psyket, så förstår man liksom hela sitt liv bättre. Jag tycker det är väldigt bra. Ja. Och inte bara tänka att man är sämre eller bättre beroende på sin prestation, utan att det bara handlar om att gå in i olika faser. Det där har jag själv pratat om en hel del också, och hon har ju lärt mig också mycket om det där, så jag bara, jaha, alltså det fortsätter bara trilla in. Jag tycker det är väldigt bra. Ju fler som pratar om det, desto bättre. Och du lever ju verkligen, låter det som, det här förståelsen för det, för kroppen. Skulle du säga att du mår bättre sen du kom på de här ledtrådarna? Gud ja. Jag brukar säga det. Ja. Alltså, jag är 35 nu. Jag tror att min kropp har aldrig mått så bra, varit så hälsosam som den är nu. Och jag hade ju liksom perioder när jag var runt över tonåren, tidig 20-årsåldern, när jag hade verkligen perioder av ortodoxi, och jag tränade jag kunde träna 3 timmar på en dag, åt ingenting som var minsta onyttigt. Jag bannlyste allt man hade med fett och socker att göra. Jag var så stenhård. Och min kropp, visst den kanske var smal, men den mådde ju inte bra. Jag hade ju konstant, kanske ont i ryggen. Jag har haft problem med diskbråck, för att jag tränade fel period med kettlebells och förstörde ryggen. Men efter det tog ju en lång tid, det var ungefär hela som man säger från 20 till 30, att verkligen också börja förstå kroppen och börja träna på ett helt annat sätt. Och det har nog mycket med att när jag var gravid och jag har fött 2 barn, så har jag förstått ännu mer hur min kropp fungerar efter det. Och hur fantastisk och stark den egentligen är, så länge jag tar hand om den på det sättet den behöver. Så nu tränar jag på ett helt annat sätt. Och jag tror att det kanske många som gör det, att vi tränar mer som ett sätt att straffa oss själva, eller för att vi vill att kroppen ska se ut på ett visst sätt. Nu tränar jag för att det är ren glädje för min kropp att bara få röra på sig. Och om något pass bara blir en halvtimme och mindre saker, att det inte blir samma sak, utan jag känner in vad kroppen behöver. Mycket mera. Och det är visst att jag lever ju inte alltid helt, fläckfritt, precis som man bör göra. Om man nu tänker på det. Men jag vet också vad som händer med kroppen om jag inte tar hand om den. Till exempel om jag har en månad när jag stressar mer, när jag kanske äter gluten, vilket jag vet inte är bra för min kropp, även om jag inte är glutenintolerant, då vet jag, då förlängs min cykel. Så jag ser så tydligt på kvitton på hur jag tar hand om kroppen, och min cykel reagerar. Det är egentligen vårt kvitto på som kvinnor hur vår kropp mår. Okej. Så när vi förstår det, så tänker jag att då blir livet så mycket lättare. Sen är det klart att vi har perioder när vi inte alltid tar hand om oss, men då har man kanske också förståelse för varför man ibland blir som det blir. Och det är mycket att inte slå på sig själv för det, utan vi har alla sådana perioder.
Utan bara fortsätta vara förstående mot sig själv och lite snäll. Ja, Mm. jätteviktigt. Just som du säger, att veta och förstå, det skapar ju en helt annan möjlighet att också kunna justera. När man fattar varför. Eller så får man tänka, ja, jag har en sån här period nu, det får vara så ett tag, men sen ska jag gå tillbaka liksom till mina rutiner. Vi har en inre cykeln och vi har också, jag tänker, speciellt i Sverige, den yttre cykeln, alltså av årstiderna. Så att just vintern som vi kanske är också inne just nu när det är så lite sol som är ganska grått och dassigt. Alltså det är klart att vi behöver sova mer, vi behöver kanske lite lugnare tempo. Så att man lyssnar verkligen på det. Och det är också det där att när den här perioden är, man är lite tröttare och så, då känner man sig ju ofta väldigt lat eller lite dålig om man inte presterar som man brukar. Alltså det är ju, vi är så programmerade med det här att alltid leverera på samma nivå året runt i princip. Det är ju sommaren vi egentligen kanske har mer energi att jobba, fast då har vi semester. Det är ju för sig skönt att ha semester på sommaren, men vuxna borde väl också få ett litet lov där mitt i vintern. Eller om man skulle kunna planera det för att få i alla fall komma ner lite i arbetstid eller återhämta sig mer utan dåligt samvete i alla fall. Det är väl jättebra. Ja, och se ändå december, den här månaden, när det händer så mycket liksom. Vi ska göra så mycket, det är jul och det blir så mycket krav på oss just i december, så jag förstår att folk är helt slut. Jag har försökt de senaste åren att verkligen så här, jul behöver inte vara så himla överpresterande grej, utan jag har ganska lugnt och så, inte liksom allt för mycket förväntningar, utan det får bara vara en mysig stund mer än att man ska se till att träffa alla människor, man ska se till att allting ska vara så perfekt. För det livet har jag också levt. Ja, precis. Jag tror att det är mycket från vårt samhälle, att det är så mycket, det är så prestationsriktat, det är så alltså mycket maskulint i att det ska alltid vara på ett visst sätt. Och som du säger, alltid samma nivå på att kunna prestera och hålla en viss nivå på det. Vilket inte är hållbart alls. Inte direkt. Och får jag bara fråga om ditt företagsnamn? Ja. Var det kom ifrån? The Good Girl Rebel. Ja, det trillade ner bara i huvudet på mig. När jag liksom skulle registrera Instagram-namn. Men jag bara, men det kan jag inte heta. Vad kommer folk tänka då liksom? Men för mig kommer det väl mycket från, alltså The Good Girl är det som jag tänker, så som jag har levt en väldigt stor del av mitt liv. Mycket i prestation, mycket i people pleasing. Inte liksom the good girl in ett samhälle, tänker jag, att vi lyssnar mycket utåt, men vi lyssnar inte så mycket på vad vi själva behöver. Så det som jag vill liksom vara the rebel against, det är liksom det här prestationen, people pleasing, att så här, det vi rebellar mot är liksom de yttre strukturerna och låta oss själva landa inåt. För det är ju faktiskt så att vi skapar ju från insidan ut. Så när vi liksom kommer in mer på insidan och förstår, det är också då vi kan, tänker jag, skapa det liv vi vill. För vi kan komma till en viss gräns genom att, och det har jag verkligen försökt, jag har ju ändå jobbat, som jag sa, 10 år i byggbranschen. Och du kommer en viss, alltså till en viss bit genom att liksom kämpa på, pressa och liksom komma upp till en viss nivå. Men till slut för mig i alla fall stod liksom stopp, jag kommer inte längre här. För att då liksom det blir så mycket mer prestation. Men jag har liksom förstått att om jag börjar med att känna in på insidan och liksom skapa från insidan, det blir en helt annat sätt att jobba ifrån. Jag gillar det där namnet. Jag har tänkt på det, att det är så klokt på något sätt. Det är så härligt. Det är 2 ytterligheter med the good girl och the rebel. Hur man alltså det är väldigt perfekt. Och för mig, som sagt, det är inte att liksom rebella och stå liksom och skrika åt saker. Det är mer den här lugna, liksom softa inre rebellen. Liksom att förstå vad det verkligen är. Jättefint. Vi är tillåtna att liksom vara hela oss. Det tror jag också vi som kvinnor är ganska vana vid, att vi ska vara på ett visst sätt. Men att det är också som vi pratar om cyklen, liksom, vi är väldigt, jag tror att jag hade väldigt svårt länge att så här, men jag kan inte sätta mig i en box liksom, för att
jag passar inte i någon box. Nej. Jag både trivs att liksom spendera en hel dag i naturen barfota och bara vara. Men jag är också den som Mm. en annan period liksom tycker det är jättekul att klä upp mig och gå ut och träffa kanske vänner som jag tycker om och liksom vara social. Så att jag har liksom, Ja. ja, vi har ju liksom alla sidor inom oss mer eller mindre. Och att Mm. liksom vara den här som både kan få ta det jättelugnt men även den som kan få gå ut och bara dansa järnet ibland också. Förstå att Mm. ja, Mm. vi är allt egentligen. Mm. Det är också lite cykliskt, tänker jag, att man har sina perioder när man är mer introvert, man är mer utåtriktad. Det är också där, det behöver inte vara bara på ett sätt hela tiden, som vi människor lätt placerar in varandra i fack, verkligen. Ja, Oss själva precis. också för det. Jag är Mm. extrovert, jag är introvert. Alltså det behöver inte vara hela Nej, tiden. Man ska välja. Det precis. är väldigt befriande att tänka så, tycker jag. Ja, och känna att man är liksom inte Livet här blir för att lite passa enklare. in i, vi är inte här för att passa in i Nej. liksom några ramar eller boxar eller regler, utan vi är här för att liksom lära oss att lyssna Mm. på oss själva. Mm. Mm, definitivt. Ja, hur skulle du säga, nu vet jag att du är väl tjänstledig från ditt andra jobb, ditt vanliga dagjobb, och så driver du Precis. ditt eget fullt ut just nu. Mm. Hur ser en vanlig arbetsdag ut för dig? Finns det någon vanlig arbetsdag just nu för dig? Nej, Vad det skulle jag väl inte härligt. säga. Dels är det väldigt olika. Jag har ju barn varannan vecka som bor med mig. Och då är det såklart att det blir en annan Mm, struktur. Men då är det liksom, ja men jag lämnar dem på skolan liksom när de börjar. Så brukar jag ibland åka in till mm, studion och göra grejer om det behövs här. Mycket gäller väl liksom att mm, planera, prata om det innan, jag planerar inte alltid mina pass men liksom lite struktur på grejer såklart. mm, mm, Eh, Sen så, ja men antingen jobba med, kanske svara på, ja, sitta liksom ha lite administrativ tid, svara på mejl, fixa på hemsidan, lägga upp sånt som är. Men mm, jag går ganska mycket på känsla faktiskt. Jag har nog försökt att inte ha allt för mycket så att okej, idag behöver jag spela in alla de här 3 yogapassen, de här meditationerna, utan så här, för mig måste det finnas mm, lite känsla i det, så att lära mig att flowa, att ha en struktur mm, som är ändå det maskulina men ändå har det feminina öppenheten till att ändå liksom, vad ska man säga, flowa med det som är. Så att det inte blir, så att man får mm, skapa ifrån den platsen som egentligen är det sanna. För det är då jag tänker, det är väl då mm, känslan och energin kommer i det. precis. Så Mm, att den här tiden jag har varit tjänstledig också så har jag brukar säga för mitt mugglarjobb, det icke-magiska jobbet. Då har jag liksom haft men lite lugnare period också. Kanske mer förstått mm, vilket sätt liksom, i vilket tempo jag egentligen levt mitt liv tidigare, vilket har varit väldigt högt. Så jag tillåter ja, mig mycket mer återhämtning, men också mm, såklart att tillåter mig vara i platser där jag liksom blommar fullt ut. Jag har rest lite mer, jag var på Ibiza i höstas bara för att få lite inspiration och spela lite yogapass därifrån. mm, Så lite mer vad så. häftigt. Ja. Ja, det låter ju jättehärligt Men, att bara kunna göra det här just nu och få mm. vara i den Men sen flödet. skapar jag också, jag har lite olika samarbeten med andra, Mm, alltså facilitatorer och just sånt det. också. Så i Mm, höstas var det ju premiär för någonting som vi kallar The Liberation Journey, som jag gör tillsammans med 2 andra ja. kvinnor. Och då var vi Mm, i Erik Erikssonhallen inne i Stockholm, där vi samlade över 80 kvinnor och hade en 3,5 mm, timmes liksom, jag vet inte vad jag ska säga, vi sa resa egentligen så. Det är mer än en mm, workshop, där jag står för yogadelen och guidningen och sen hade vi med Paulina som är en mindset coach och sen Hanna som är mm. intimitetscoach. Eh, Så Okej. liksom ett Ja. event för kvinnor att bara få landa i systerskap och få vara sig själva fullt ut. Så det har vi Mm, nu i vår också. Så det är lite tid gå åt att planera sånt. Så 10 maj mm. i vår nu så kommer vi köra det igen inne i samma lokal då, inne i Stockholm. Så Ja, vad att, roligt. ja, så jag Ja. gör lite olika sådana saker och har lite retreats ibland också. Så, ja. Mm. Mm. Roligt att få samskapa med andra också. Och liksom göra ett koncept, verkar det som att ni har gjort nu då. Att ni kanske kan köra flera gånger det här eventet. Det är Ja, ju fint.
Hur var det då, att stå inför 80 kvinnor och leda yogapass? Ja, det var någonting nytt. Det är största klassen jag har hållit. Innan det hade jag väl hållit Ja, kanske jag för tänkte typ så här det. 25 kanske. Men, Ja. nej, men det var helt magiskt att få vara i den energin och just i den lokalen som var ju jättefin som en gammal kyrka liksom. Så att ja, det blev en väldigt fin stund. Sen efteråt så blir man, vänta, har jag gjort det här liksom? För att jag går in så mycket liksom i det jag gör, så bara, oj. Så man kom på sig själv efteråt, bara, ja, jo, det gjorde faktiskt det där. Så det var Ja. jättekul. Men så, Nästa vecka också så har jag fått äran också att jag ska hålla en klass för Yoga Games inne i Stockholm. För de har ett ja, gratisprogram där man ja. kan komma på deras mässa. Så att den klassen är öppen för alla. Så det är helt fritt, Mm. kostnadsfritt att komma på i Stockholm Ja. också. Där jag kommer köra en Mm. slow flow brukar jag säga, lite embodiment practice med yoga. Så det är jag också väldigt tacksam Så för, saker som öppnar upp sig. Mm. Nej, men någonting som jag också har jobbat mycket med senaste tiden, mycket mer tror jag för min egen del och utforskat mer och gå djupare och djupare in, det är också kraften utav visualisering. Som jag också har guidat en del i, men också har gjort väldigt mycket själv för att liksom förstå vad det egentligen visualisering är. För när vi pratar mycket om det så är att folk tänker, ja men det är manifestationer, det är så liksom vi gör, vi ska sitta här och bara liksom se bilder av att vi redan är där. Och det kan bli så mycket som blir prestation i det. Men när vi förstår vad visualisering verkligen är, alltså även på en, vad ska man säga, inte bara det spirituella men även om man säger de fysiska lagarna, så kan man också förstå hur vi egentligen kan skapa det här med att från insidan ut att vara i känslan först till att sen skapa någonting i, vad ska man säga, 3D-världen i det verkliga livet. Så där har jag liksom jobbat mycket med mig själv för att förstå den praktiken. Och det är mycket så som jag sa när jag byggde mitt hus så använde jag mycket visualisering innan jag ens förstod att jag hade möjlighet och satt så här och bara landa i känslan av hur vill jag att det ska kännas här. Och liksom lära oss förstå hur vi känner känslorna i kroppen och att det inte behöver vara att vi ska se alltså massor med bilder eller sånt. För vissa säger att de har svårt att liksom visualisera för att de inte ser bilder. Men när vi förstår också att det är så mycket känsla bakom det, att det är egentligen det som är nyckeln till att visualisera då kunna också manifestera det i våran värld. Jättebra ju att säga det, för det är väldigt många som fastnar i tankarna direkt när man säger visualisera. Nej men jag kan inte, jag får inga bilder. Jätteviktigt att du sa det, tror jag. Ja, och vägen dit för mig har ju varit också att förstå min kropp bättre. Att kunna lyssna under yogapass och meditationer på vad som egentligen pågår i kroppen, på sensationer, förstå hur känslorna känns i kroppen. För att när vi förstår hur det fungerar då kan vi också plocka upp känslotillstånd när vi väl sitter i de här visualiseringarna och meditationerna. Utan att det ens är kanske i det sammanhanget just precis då. Hur känns det när vi liksom känner stark kärlek i kroppen, känner stark tacksamhet i kroppen. Och då kunna plocka upp och känna de känslorna. Att du själv liksom skapar tillståndet av det i din kropp. Så det är någonting jag jobbat mycket med, som jag säger, bara för min egen utveckling liksom. Men som jag kommer att börja guida också mycket mer i. För jag har ju förstått, för mig är det så att för att kunna lära ut det så behöver jag ha både studerat det och prövat det. Det är så jag fungerar liksom jag ska säga min också förstått min human design typ liksom. Jag fick en mer förståelse för mig själv när jag såg liksom det var okej. Då är det inte så konstigt liksom att vissa saker tar lite längre tid för mig. För att jag behöver liksom gå igenom praktiken mycket själv innan jag liksom ens vågar kanske lära ut det vidare. Men det känns ju tryggt att gå till någon som faktiskt har levt det själv och gjort det själv. Och då känns det ju mer äkta på något sätt. För mig i alla fall tilltalar det mer att gå till någon som faktiskt har gått igenom det själv. Så det är väl inte helt fel att det får ta lite tid ibland då. Du verkligen får gå in i det.
Vad kul. Är det här någonting du pratade om att du kommer göra det mer med visualiseringar? Är det någonting du planerar att ha som en kurs i eller sessions? Eller Ja, jag är har det något en du... kursnamn för den så att den finns liksom planerad. Bara att, så här, att jag ska också Okej. lägga upp den precis som jag vill. Så att, och jag har även lite olika guidningar. Jag har en podcast men jag har inte liksom Just fullt jobbat så mycket med den ännu. Så det kommer säkert komma en hel del det. där. Där jag är på engelska framför allt Kul. också. Ska jag länka allt det där sen också. Ja. Så att man hittar det lätt. Ja, Så att, kul. ja. Ja. Det är nog det jag tycker är väldigt så att sagt att få först och främst kvinnor förstå hur vi fungerar, eller egentligen alla förstå hur vår kropp fungerar så att vi liksom kan ta hand om oss själva på ett sätt som fungerar för oss. Vi får leva det livet som är menat för oss, tänker jag. Men också det här att förstå att vi verkligen skapar från insidan ut. Eftersom att det är så vanligt, tänker jag, i dagens samhälle att vi går och tittar på vår utsida och undrar varför det ser ut som det gör. Men när vi liksom hittar in en annan förståelse för att vi kan faktiskt göra så mycket mera förändringar. Och sen vissa saker tar mycket längre tid, självklart. Men vi får en helt annan förståelse för livet, tror jag, om vi hittar in i den liksom tron till det. För det har gjort jättemycket för mig. Den här tron till att dels att jag är liksom guidad i livet. Men också att jag har väldigt, väldigt stor kraft att kunna skapa det jag vill. Fantastiskt. Skulle du säga att du är en andlig person? Ja. Har du ett andligt? Ja. Det skulle jag nog verkligen säga. Ja. Ja. Så den här praktiken du pratar om, alltså det här med embodiment, det kan man ju såklart göra ändå. Men det känns som att det finns någonting andligt i det du talar om också. Att det är liksom kropp och själ på något sätt. Ja, alltså först och främst också för att tänka att i grunden så är ju yogan också, yoga står ju egentligen för union. Och det är egentligen mellan kropp och själ, så att liksom förankra dem med varandra. För många kanske yoga är mer att vi ska stretcha och liksom röra på kroppen, men det är ju så mycket mera. Med liksom alla de olika delarna som finns inom yogan. Med de praktikerna också, så det är inte bara rörelse utan det är så mycket mer med liksom meditation och det som finns där. Men för mig var väl vägen in liksom mera ett spirituellt uppvaknande, kanske strax innan jag fyllde 30, tror jag. Jag har väl alltid haft den känslan, men ju mer jag liksom gick in i det. Ja, och det var nog lite jobbigt i början och någonting jag inte pratade så mycket om för att jag kände mig inte förstådd i det. Jag kände att de runt omkring mig kanske inte var de som jag lätt kunde öppna upp mig för om det. Men ju mer jag har börjat gå in i det, desto mer fantastiska människor har jag liksom dragit till mig som fungerar som jag och som jag kan vara totalt öppen med. Och det tycker jag är så fantastiskt. Som till exempel Studio Moon som vi båda är på. Att det är ett sånt otroligt mysigt ställe att vara på och att man kan verkligen vara sig själv fullt ut och det är ingen som tittar på en lite konstigt om man uttrycker vissa saker. Nej, verkligen. Jag tycker det. Man hör det nästan varje vecka där att folk säger att det är så skönt för man kan bara komma och vara som man är och man kan prata om allt möjligt utan att folk tittar konstigt på en. Liksom, det är ju jättemånga som säger det. Både av de som kommer till mig och även folk jag bara stöter på där de säger det är så skönt här, det är som att komma hem. Och det är så härligt ju. Den energin är ju så viktig. Det är som en oas för många. Även för oss som jobbar där, tror jag. Ja, men precis. Ja, det är underbart att vara där. Det spelar ingen roll hur dålig dag man har haft innan. Så kommer man dit och bara, ja, just det. Nu är jag här. Vad skönt. Det är väldigt snällt och bara mjukt. Och alla man stöter på i princip där är ju bara vänner. Fast man inte känner varandra så väl kanske sen innan. Det bara känns så vänskapligt och fint. Så det är otroligt kul att få vara där. Precis. Ja. Jag kommer ihåg, för det är så mycket som är, vad ska man säga, det är en helt fantastisk miljö att vara i och det finns så mycket som är intressant att prata med människor om. Så här försvinner allt det andra som är liksom småpratet som jag är lite allergisk mot, att prata om väder och liksom vad som pågår eller liksom någonting som händer i världen. Jag bara, nej, alltså det är inte där jag är. Det är så kul någon gång för min dotter frågade mig men vad någon av de andra yogalärarnas barn heter. För de är ungefär i samma ålder som mina.
Jag bara, gumman, jag vet faktiskt Mm. inte riktigt, så vi brukar inte prata så mycket om, om det liksom. För det finns så mycket att prata om, så man får liksom gå djupare mer in i sig själv, Mm. tänker jag. Och kanske stänga av det här Mm. liksom, vad liksom, ja, man kanske gör på sitt vanliga jobb eller ja, vad som händer runt omkring i familjen. Man får mer landa i det som är liksom djupare frågorna och en djupare Ja, kontakt, vilket jag tycker är jättefint. ja, samma här. Så att många som kommer till Verkligen. studion vet ju inte vad de jobbar med, för det är inte vad vi sitter och pratar om liksom där, utan vi pratar om helt andra Nej. saker. Mm. Mm. Jag tror många längtar efter det, sådana Ja. sammanhang. För det Mm. är jättemånga jag möter som också säger att det här kallpratet och när man är på ett, som du kallar, mugglarjobb, liksom att man förväntas, liksom, man sitter på fikarasten och jaha, vad händer i helgen då? Eller liksom det finns ingen substans riktigt, och att det är klart att det inte är så på alla arbetsplatser, men det är många som upplever att det är på den nivån, och då att få komma rakt in i det här hjärtat av en konversation, direkt där riktigt djupa frågorna, det är ganska stort för många. Jag Ja. tycker att det är så skönt. Det är så skönt att bara, hej, hur mår du? Ja, jag känner så här och så här. Alltså folk svarar på riktigt, inte bara, jo, ja, det är bra, det är bra. Utan det är det här äkta. Man kan säga, nej, jag mår inte så bra idag, eller jag har sovit dåligt, eller jag är lite ledsen, eller, alltså, eller vad som helst. Det kan bara få komma. Det är en väldigt bra miljö. Ja, Läkande. kunna Ja. uttrycka sitt sanna jag liksom mera och vara lite ärlig. Mm. Mm. Jag tror många, när man börjar i sådana space, så kan man ju också, tror jag, våga vara mer ärlig mot sig själv också. Exakt. Mm. Mm. Verkligen. Ja, men jag har ju ett online-medlemskap via min hemsida som heter Embody Her. Just nu är det alla praktiker på svenska, men de kommer även börja komma på engelska också, så att det finns både och där. Men det som är väl att ge plats för den här med inre utvecklingen. Så det är blandat med yoga, mjuka yogapass. Och ja, men få landa in ett ställe där man känner att man liksom kan få hitta hem till sig själv, brukar jag säga. Lite mer mjukhet, lite mer förståelse för vad man är. Och även att det finns ett community space där, att man liksom så kanske kan hitta likasinnade via där. Så att jag har det som en community space då, ett medlemskap på min hemsida där man är jättevälkommen att joina. Yeah. Och det är både inspelade klasser men även vissa liveklasser också, så att det finns beroende på vad som passar för en själv. Ja, så man kommer åt flera inspelade då om man har medlemskapet, så då ligger de där på sidan. Ja, precis. Jag har dem indelade lite olika också. Det finns klasser för att kanske vissa yin-pass, nu känner nu vill jag bara få landa. Eller så har du några pass där du kanske har lite mera, lite mer fysisk rörelse. Det kanske blir lite tröttare i kroppen. Och några som är liksom bara mer mjuka flöden. Så att det finns liksom lite olika kategorier beroende på vad man behöver just den dagen. Och sen lite live ibland när man känner för att ha den där direktkontakten med dig. Det blir lite mer levande då på något sätt, tänker jag också. Ja, men precis. Jag gillar den energin liksom av att det kan vara live också. Så att man får både och där. Och då kan man yoga hemifrån, eller där man är liksom med dig. Där det passar en själv bäst. Ja. Och är det här bara för de som har hållit på länge, eller är det för alla, skulle du säga? Om man är lite nybörjare? Ja, det skulle jag kunna säga. Alltså det är framförallt för alla kvinnor som känner att de längtar efter kanske lite mer i livet. Förstå sig själva. Där jag kommer ifrån mycket, att jag levde ett liv som var på pappret egentligen jättebra. Alltså var gift, 2 barn, bodde i jättefint hus, båda hade bra jobb. Alltså allting ser så fint ut på utsidan. Men att för mig var det någonting som saknades på en djupare nivå. Vilket jag förstod mer liksom, ju mera praktik jag gjorde inom yoga, inom meditation, och började förstå hur jag verkligen fungerade. Så att det är mitt sätt att hitta hem till mig själv. Och hitta hem mycket framförallt i tryggheten i mig själv, och inte sätta tryggheten i min omvärld på det som finns runt omkring mig. Så det som jag delar med mig är ju vidare i praktiker för kvinnor att få en stund att få landa i sig själva, hitta hem till att vara sin egen trygghet och
och få landa in i liksom den inre världen mycket mer än att bara gå och titta på det externa. Det låter jättefint och viktigt. Och jag länkar allting som man hittar till dig här i beskrivningen till det här avsnittet. Är det någonting mer du skulle vilja skicka med? Något litet tips, någon liten tanke sådär? Ja, men känner man sig någon dragning till eller känner man att man skulle testa någonting av det jag gör, så som sagt, är man i Norrtäljetrakten så håller jag till på Study Moon där man kan komma in och testa yogapass. Annars så hittar man mig via Instagram eller min hemsida där jag även har så man kan testa pass och man kan lyssna på prova på meditation också via min podcast. Så att om man liksom vill landa och känna in mig lite mer så kan man göra det. Och ja, om det är några frågor så kan man alltid höra av sig. Härligt. Jag måste säga att du har en fantastiskt lugnande röst. Det har jag alltid tyckt. Det är så här, man blir bara alldeles... Det är jättefint. Ja, tack. Det är också viktigt tycker jag att man liksom resonerar med det, tycker jag, när någon ska få leda en i meditation eller vad det är, så tycker jag det är så skönt och ja, jag är i alla fall så. För mig är det viktigt med rösten. Så det vill jag skicka med. Ja, jag ska snart låta dig gå och förbereda ditt kommande pass här som du har. Är det lunchpass idag? Precis, ska vidare hålla i lunchklass här på studion. Men tusen tack för inbjudan och att jag fick vara med. Jag är så tacksam för det. Det var fantastiskt kul. Och vi ses ju i studion. Så, och ni som tittar och lyssnar, ni får besöka hemsidan. Eller Studio Moon för den delen, för att träffa Kristina mer. Tusen tack för idag. Ja, tusen tack. Tack. Hejdå. Hejdå.